yngst på träningen är alltid Puckpöjk. I Färjestad heter han Oskar Klebom, är nyss fyllda 17. Yes. Ja, det har blivit en grej som gör varje träning, att den som är yngst får ta puckarna, och det är jag för tillfället. Det är en puck som du inte lägger i den där hinken, va? Nej, det är väl en som jag hade tur att få in igår. Så ser han ut, ja. Yes. Första elitseriemålet. Yes, skitkul. Det var lite så jag hade tänkt mig att första målet skulle se ut, men ja, mål, skitkul. Du har fått debutera i Färjestad, du har gjort det bredvid Sanne Lindström. Säg någonting om honom. Fantastisk spelare, höjer mig väldigt mycket, underlättar väldigt mycket spelet, och det känns tryggt att ha han bredvid sig. Jag snackar mycket och jag får ut maximalt av mitt spel i alla fall, tycker jag. Så det är fantastisk spelare. Mentor och pappa åt först Jonas Brodin och nu Oskar Klebom. De lär sig mycket tricks och knep på dig. Ja, det vet jag inte riktigt. Och däremellan har jag haft Grundel också. Han är några år äldre, men jag tycker det är jättekul att spela med de unga killarna och få se deras utveckling. Och sen om jag kan vara en bidragande orsak och hjälpa dem lite på vägen, så det är fantastiskt kul. Du, vad är de bra på? Beskriv dem. Och framförallt så är de väldigt talangfulla alla tre, men det som de har ju bra huvuden och är beredda att jobba och är väldigt lyhörda och lyssnar och tar mycket intryck, framförallt då från Leffe som är backtränaren, och Leffe har lärt dem mycket. De har haft alla tre i Skåre här och det är välutbildade backar. Vad kan du lära dem? Ja, försöka få lite lugn i spelet och så, och prata mycket och just så här mellan byten och så, tror jag. Det vet jag själv när jag var ung och tyckte det var väldigt skönt att spela med en äldre kille i Huddinge som pratade mycket med mellan byten om vad man kunde rätta till och vad man gjorde bra och så. Och då vet man lite vad man ska rätta sig efter ute på isen. Men sen är det ju nu som Klebom som jag spelar med sista matcherna här är ju väldigt duktig. Han tar ju mycket, mycket initiativ själv på isen och det är väldigt skönt. Berätta lite, vem är Oskar Klebom? Ja, vem är han? Stor, ganska rörlig back. Bra pass. Ganska bra skott. Kapten i landslaget? Ja, haft turen att få vara under de här åren jag har varit med. Men ja, bara se vad som händer. Fortsättningen i Färjestad, hur ser den ut för dig? Ja du, inte en aning. Jag får ta en dag taget här och se vad Sammen säger. Så jag är nöjd för varje match jag får med. För du hade inte räknat med att vara i elitserien redan nu? Nej, absolut inte. Det var ingenting som jag hade räknat med. Så det är alltid bara en bonus just nu. Vad ser du för utveckling för honom? Det är svårt att säga. Han är ju ung. Det kan ju gå. Många unga talangfulla spelare man sett genom åren. Men har man ett bra huvud och den talangen, då kan man gå väldigt långt. Och det gäller att man ligger på Oskar här, att vi står med fötterna på jorden. Men det verkar inte vara något som helst problem. Du var själv 19 när du drog över Atlanten. Är det en utveckling att rekommendera för unga killar? Ja, det är jättesvårt att säga. Det beror på vilket stadie man befinner sig i. När jag åker över till USA var jag 19 år, hade spelat 2 år med Huddinge Allsvenskan, hade 1 år kvar på kontraktet med Huddinge. Det bästa steget för mig just då hade kanske varit att ta steget i elitserien, eller nu vart det AL då. Det var ett steg upp gentemot Allsvenskan. Men många killar som spelar i elitserien här, som ändå har fasta platser i elitserien, tycker inte jag kanske ska stressa över. Men det är väldigt komplicerat det där, just när du får ett NHL-kontrakt framför näsan. Det är en stor dröm som många har, så att det är jättesvårt att säga vad som är rätt för enskild individ. Säg som Tedenby här som åkte över, det var väl ingen som trodde att han skulle spela den första femman i Jersey. Han hade kanske spelat en tredje femma här i HV nu, det vet man ju inte. Och nu spelar han i första femman i Jersey, så att vad som är rätt eller fel för olika individer är jättesvårt att svara på. Du har prickat in Jonas Brodin, du har prickat in Oskar Klebom. Vem blir nästa? Ja, nej, nu vet jag inte. Det var väl inga högoddsar där. Jag såg ganska tidigt, Brodin såg jag i fjol lite. Och en av de största backtalangerna jag har sett genom alla år här. Väldigt, väldigt duktig och framförallt en fantastiskt bra kille och ödmjuk. Så att han har en fin framtid i möte. Så Oskar såg jag här med lite träningar och så. Det som slår en direkt är ju hans pondus och hans ledaregenskaper. Vissa killar kan man se på, trots att han är 18-17 år här och kommer in och tar för sig på både träningar och nu här på matcher. Det är jättebra. Det enda jag har sett så genom åren, det är han Anton Lander uppe i Timrå. Han hade en liknande när han kom upp i Timrå. Det var stenhårda pass på bladet, alltså det var rakryggad och det var pondus rakt igenom och klass. Så det ser jag på Klebom här också, så att det är kul att se. Fortsätt att utbilda dem så då. Jag ska försöka. Tack så mycket. Tack.